Är det det du menar? Eller vad menar vi egentligen? Ja. Berätta! Har du gjort av svansen? Ja, det är en lång historia. Lång? Jag trodde att den var kort. Som stumpen har där bak. Svansen. Det är kattens största prydnad. Främst av alla. Den främstaste. Ja, och alla kanske inte tycker det. Va? Svarar du emot? Är det Malle också? Ni vet inte var man kan få tag i lite gräte? Nej, det gör jag inte. Nej. Nej. Då ska jag nog gå. Vi ses. Det gör vi. Tjingeling. Du, svanslös. Pelle räcker. Ja, Pelle. Skoja lite bara.